nu när vi sitter och pratar om liksom, livets förgänglighet och sådär, så kommer jag tänka på när jag fick min cancerdiagnos. Men gud, shit, det visste inte jag om. Det här var ju våren 2019, så blev jag diagnostiserad med hårcancer. Som är en cancer i håret. Det var plågsamt, och man blir på något sätt påminn om livets skörhet. Och hur liksom fort det kan gå. Det var väl inte liksom cancer i medicinsk mening. Det var väl manligt ärftligt håravfall, tror jag. Manligt ärftligt håravfall. Mm. Men ändå kändes som cancer. Mm. Men sen så fick jag ju hjälp av de här superproffsen på Walking on Hair, som verkligen gjorde ett kanonjobb. Så att nu är det ju, ja, nu är jag på banan igen. Alltså, hur har era liv förändrats efter det här nu då? Nej, men att vi har liksom på något sätt blivit bättre på att ignorera den statushetsen, eller hur? Man får liksom, man får lite hjälp med så här. Mm, fokusera på vad som är viktigt i livet. Att